Ja, då är vi i mitt garage i Ellös där jag står och tillverkar en liten mast till min jaktkanot. Jag är väl ungefär halvvägs igenom processen av att hyvla ut ämnet. Jag har utgått ifrån två ihoplimmade granreglar med mycket kärnvirke. Så har jag då bestämt måtten och börja med att hyvla ut den till ett fyrkantigt ämne och som sen då så småningom ska bli åttakantigt och sextonkantigt och till slut runt. Och här är kanoten med den nya kölen påbyggd. Botten är färdigmålad och friborden, och innan jag åker hem idag så ska jag måla vattenlinjen. Sen är den färdigmålad utvändigt. Så får vi hoppas att jag hinner klart i regattan på söndag. Den som lever får se.